arbeta om de kan. Ingen kan som Julian gå över lagen i Sverige land. Vad är ordet från en tjej eller ett par när du står med rumpan barn? Kom och hjälp oss i kampanjen, vi vill ha våran rebell. I TV utan ser han ut att vara snäll som man och Julian. Han är Kristus upp i dagen, smutsa inte ner hans namn. Här krävs en uppbackning som ingen annan som man och Julian. Vi tror att lagen i Sverige land har mjukis klova sittra lik som sand. Säg hur kan en kvinna som en gång sa ja plötsligt säga nej? Nu så suddar vi på sorgen, Julian ska gå mot borgen. Röst för de svaga i Afghanistan, han svär som en tindrande julegran. Julian får vara messias, flytta varje paragraf. Våldtäktsman, well you make me laugh. En sån man, vår Julian. CIA skickar horor, allting är konspiration. Slut nu upp för att goda sak, en enda hjälte vi har med rumpan bak. Wikileaks granskar alla, ingen granskar Wikileaks. Michael Moore granskar Sveriges lag, slå på våra fingrar. Ingen kan som Julian, ingen kan som kung Carl Gustaf, för vi är världens jämställdaste land. En sån man, en sån man. För han har öppnat alla portar så att vi kan titta in. Genom sanning har han frälst oss, så nu räddar vi hans skinn. Vi vet inte om han gjort något än, men vem bryr sig om sanningen?